Upphovsrättslagen känner till moraliska rättigheter. De två viktigaste kallas det för paternitets- eller namngivningsrätt. Den andra är respekträtt. Namngivningsrätten kräver att vi enligt god sed uppger den ursprungliga upphovsmannen. Så att om ett förlag till exempel får alla ekonomiska rättigheter från en bok, så ska förlaget ändå enligt god sed uppge den ursprungliga upphovsmannen. Och omvänt, om upphovsmannen vill förbli anonym, så är man skyldig att följa upphovsmannens önskan. Respekträtten betyder att vi får inte använda verket på ett kränkande sätt. Vi får inte ta en tavla och använda det i ett sammanhang som skulle vara kränkande då gentemot upphovsmannen. Så det här är de två viktigaste aspekterna i moraliska rättigheter.